Hej på er och välkomna till en vlogg från Uppsala. Jajamän, ett, det var länge sedan jag vloggade. Två, jag är i Uppsala när jag startade upp den här vloggen. Klockan är 10 på förmiddagen. Jag kom hit för typ 20 minuter sedan. Har du alltså åkt upp till Uppsala för att hänga med Ofelia den här helgen och Isak. Han ingår där på ett litet hörn liksom, för att han bor här. Alltså jag har sett så mycket fram emot det här. Alltså det är verkligen en månad sedan Ofelia flyttade, det har jag ju pratat om. Och vi, alltså, tänk, vi har verkligen inte träffats på en månad. Alltså vi verkligen prioriterar ju verkligen att träffa varandra. Så att vi träffades ju typ så här en gång i veckan, minst. När vi båda bodde i Karlskrona liksom. Så att det är ju verkligen en ny del av relationen. Men varje söndag så har vi ett FaceTime-samtal i typ minst 3 timmar varje gång. Och bara catchar upp och bara hänger. Och det är så mysigt. Så det är verkligen ett bra sätt att upprätthålla, eller vad säger man, relationen. Men nu då så har jag åkt upp till Uppsala. Och ja, det var så kul att äntligen få träffa Ofelia igen. I cried. We both did. Vi stod där bara på centralen när jag blev upplockad. Men ni märker kanske att jag är själv här. Det är ju för att både Isak och Ofelia, de, alltså hennes kille, de har ju skola. Så jag blev insläppt här och sen så nu har de åkt till skolan. Så Ofelia kommer efter 12 typ, 12:30 efter hennes seminarium. Jag gick ju upp 04:40 idag, så att man är ju lite trött, så att det är bara skönt att jag kan landa lite, chilla medan hon är i skolan, inget konstigt. Imorgon så ska jag en sväng till Stockholm medan Ofelia har skola och grejer, och då har jag lite jobbgrejer. Jag ska på ett frukostevent med Splay, sen så ska jag på ett lunchmöte och sen så ska jag spela in podd. Alltså jag, podd, jag har varit med en gång i en podd och det var Ångestpodden för flera år sedan. Så att nu ska jag då vara med i Moas podd 3 shots senare. Ja, så att jag kommer då vara första gästen för säsong 2. Så att det här ska bli jättekul, jag är jättenervös men det ska bli jättekul. Jag vill ju vara lite mer i sådana format så jag blir jätteglad när hon frågar det. Och jag har ju kollat på alla avsnitt, för jag kollar på YouTube i videoformat. Jag har kollat alla avsnitt, ja. Älskar, så att det här ska bli jättekul. En ny erfarenhet. Ni vet, jag brukar inte vara i Stockholm någonsin. Och jag är aldrig på event, för att jag får bara panik. men jag måste utsätta mig för det också. Men alltså så här, jag har inte varit i den här lägenheten sedan vi åkte upp här i juni, tror jag det var. Och fixade. Alltså det har blivit så fint, jag har ju sett på alltså, Snap och FaceTime och så här. Men alltså kolla här, en jättefin soffa. Alltså den här, det här är min säng då alltså. Den har jag claimat liksom. När de köpte den här. Att köpa en säng till mig. Och här är den. Alltså så bra. Ett matbord här. Kolla här. Fått upp en jättefin first aid kit tavla. TV och alltså kolla på den här. Hur fin. Och den lilla växten. Så fin. Och sen här har de en korg och... Den mattan var nog där när vi var här. Sen i badrummet, alltså kolla på den här. Så nice. Verkligen bra sätt att få in förvaring på. Så då har verkligen, alltså det har verkligen blivit ett hem. Och det är så fint. Nu så ska jag chilla i alla fall. Kolla på lite YouTube. Ja, det ser ju. Man är lite sliten. Men alltså så kul att äntligen vara här. Jag har längtat. Look who has arrived. Har det gått bra? Ja, det är ganska bra faktiskt. Nej, så man ska bara lägga upp och chansa. Ja men nu ska vi se här. Man brukar ha lite fler kort, men jag tänkte att vi börjar lite så. Fick jag inte kolla mannen? Ja, oj. Jag såg inget. Verkligen sa det en sekund sen. Och jag bara... Ja, så får du kolla på. Det kommer, man kommer få ha 4 höga här som man bygger på, om man ska säga. Ja, det är det du behöver veta nu. Jag kan börja eftersom att... Så jag ska bygga. Du ska egentligen börja för att du har högst, men jag bara för att du kan inte det här spelet. Och vad händer när det är ett skipp på kort? Är det ingenting? Börjar det om då? Alltså det... Nej, för nu är den ju 4. Okej. Okay. Och när du vill lägga någonting annat? Jag kan inte lägga något annat. Nej, då kan du lägga ner och spara ditt skipp på. Okej, okay, jag lägger ner skipp. Ska man?
smak. Nej, jag råkade droppa den. God morgon på er. Nu är det dagen efter. Jag filmade inte jättemycket igår för att det var inte så mycket som hände igår. Vi tog det lugnt, jag hade gått upp 04.40 liksom. Och vi chillade bara. Men nu är det dagen efter. Klockan är typ 6:20. Och nu är jag på väg till bussen som jag ska ta till Uppsala station. För att sen åka in till Stockholm. Det som händer idag då är att jag ska in till Stockholm. Och så ska jag på Splays matfrukostevent. Och sen så ska jag ha ett lunchmöte med ett företag. Och sen till sist så ska jag då gästa 3 shots senare. Så det ska bli jättekul. Jag är lite orolig att de frågorna jag har förberett är för grova. Alltså de är nog inte för grova, men det här är ju, jag felar upp på story och bara så här, ställ frågor som jag kan ställa henne. Så att då är det såklart hennes följare som har ställt frågor de är nyfikna på. Som jag tänkte ställa. Oops. Men det är det som är det fina med det, att man behöver faktiskt inte svara. Så är det ju. Vi får se hur mycket jag filmar idag, för att jag, ni vet ju att jag tycker att det är väldigt jobbigt med sociala sammanhang, event. Jag hänger ju aldrig på något event. Jag är typ bara rädd att jag är blyg, som jag förmodligen är vara. Jag hoppas inte att folk tolkar det som att jag är dryg. Det är lätt att det blir så, men jag hoppas att jag bara thrivar när jag kommer dit och bara, gud, det här går så bra. Och att jag blir lite så mallig och vågar prata mycket. Men jag känner ju mig själv, så förmodligen inte. Jag kommer säkert sitta där och hålla en display i handen och bara, hjälp mig, hjälp mig, hjälp mig. Nej då, så illa är det inte. Eller jo, det är det faktiskt. Nej, det blir bra det här, det blir kul. Klockan är typ 11:45 nu och vi har varit på det här frukosteventet. Gick jättebra, det var jättekul och trevligt och lärorik. Sen nu är vi här vid spelkontoret för att jag ska ha ett möte, så att vi håller på att fixa lite lunch, för det ska vara ett lunchmöte. Och sen så ska jag upp, ha mötet och sen så är det dags att filma podd då. Så det ska bli kul. Det har gått bra hittills, är lite trött, gick upp 26, men kul. Och jag är äntligen tillbaka hos Ophelia. Jag är riktigt sliten, alltså jag har varit uppe sedan 26. Jag har med mig massa grejer. Goodie bag. Jättekul ju. Och jag behöver mat, alltså jag kanske inte äta idag. Det är det som är nackdelen, för vi hade ju ett lunchmöte. Men det är svårt att äta medan man pratar. För jag är ju uppenbarligen den som behöver prata liksom, på ett möte. Så att jag fick ju typ inte i mig så mycket. Så att jag har varit lite så här shaky under dagen. Och sen är det så här från en grej till en annan, till en tredje grej. Men skitkul har det varit. Och podden, alltså det blev så bra. Jag är jätteglad. Alltså hon var världens gulligaste. Alltså verkligen girl crush. Nu ska vi se. Tjena! Tjena, jag var precis under vad du tagit vägen. Kolla vad jag kommer med. Du har fått goodie bag. Men jag har fått goodie bag. Jag tog till dig. Nej. Nej, var det från Arla? Gud. Hur roligt. Ja. Iskaffe. Iskaffe, ja. Med hasselnötssmak. Ja. Vi har massa dipp. Till tacos. Det. Ja, gud vad ärligt. Gott. Men det verkar som att man kan dippa chips också. Perfekt för kväll. Dill och ramslök. Och bara här. Ranch. Ja, här var en till dill. Mm. Och här var en till ranch. Och sen har vi kaffemjölk. Ooh. Kul. Gud, vad trevligt. Sådana studentgrejer har man inte råd med. Datorfodral är det bra. Datorfodral. Ja, för det ser ju ut att vara mindre än det du har. Ja. Vi kan ju prova och se. Ja. Om det passar ju. Jag sa verkligen det igår. Ja, hon sa verkligen det igår. Alltså, jag sa verkligen det igår. Jag behöver
datorfodral. Pro-pod. Men barn. Gud. Gud, så nice. Gud. Säg det till dem. Display. Vad gulliga ni är, Splay. Tack. Alltså nu är jag sliten alltså. Jag är riktigt sliten. Det. Ja. Vi tar fram dina skruvar och lite grejer innan vi lagar mat. Ja. Något, alltså, du, jag är ju så på att gå ner och köpa massa chips alltså. Alltså, har du ännu mer chips? Jag har två påsar chips. Gud så bra. Alltså jag vill alltså frossa i mig av dess like. Ja. Jag ser fram emot. Men kan vi inte att det blir middag ikväll? Nej, precis. Titta vad det lagas mat. Gud så gott. Daggus. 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 Men oj, mina ägg, de kläcks ju! En, till andra dem. En, två, tre. Du ser så liten. Det är lördag idag och klockan är 20:03. Det som är idag är att Ofelia och Isak har gask, vilket är någon typ av sittning med trerättersmiddag och så här för skolan. Och det har jag ju vetat om, alltså jag har ju absolut inga problem med att de går på det. Jag menar, igår var jag iväg större del av dagen, så att ja, jag har ingenting emot att chilla i deras lägenhet medan de är på det. Det är bara så kul för dem att gå på det, träffa nya människor och sådär. Och jag behöver verkligen så här chilla lite också, för att det har varit tidiga månader liksom, både igår med hela Stockholmsdagen och sen dagen innan det när jag åkte upp till Uppsala, så gick jag ju upp 04:40 liksom, så att man är sliten, så det känns väldigt skönt faktiskt. Jag ska verkligen bara chilla, ta det lugnt. Jag ska gå ner och handla om en stund. Jag ska köpa en glutenfri fryspizza. Alltså det är viben på dagen. Alltså massa chips. Alltså jag är så sugen på att bara frossa chips alltså. Och igår började vi kolla på Friends. Ofelia, hon har ju tjatat om Friends i alla år. Hon har sett det så många gånger. Så att jag har ju bara såhär, ja, kanske, jag får se. Jag vet inte om det är en serie för mig. Och sen så hade hon fått med Isak på det tåget också. Så de har sett någon av de första säsongerna typ. Och sen nu då så kollade vi igår de första två avsnitten. Jag är ju inte helt såld än, men man får ju ge det lite tid med serien liksom. Men utifrån vad man har hört så verkar det vara en väldigt mysig så här serie att ha på liksom. Så här, det är ju en, vad säger man, sitcom eller vad det heter. Så kanske att jag får kolla på det. Vi får se lite vad jag gör. Jag har ju min läsplatta med mig också. Det var förresten Stuff Your Kindle Day nu häromdagen. Så att då laddade jag ner 4 stycken böcker. Det var att de hade, ja men typ, jag vet inte hur många böcker, men jag gick in på Top 100 och så var det gratis böcker man kunde ladda ner då helt enkelt. Så då laddade jag ner 4 stycken. Jag kan faktiskt bara visa. Den här är ju The Chatter Me-serien, så att inte den då. Så förutom den så är det To Carve a Fey Heart, On These Black Sandals, vad det nu är. Book 1 of A Crown of Ash and Silver och Wicked Court. Jag kollade lite på TikTok under hashtaggen Stuff Your Kindle Day, och då var det någon, alltså de pratade om böcker och vad de handlar om och så här. Så att de här verkade intressanta. Många av dem verkade vara lite så Akatar theme. Alltså jag vill jättegärna läsa om dem, by the way. Oh, be real. Så de har jag laddat ner. Förresten, jag har faktiskt dratt igång min Snapchat igen. För att ett tag var det jättevanligt att, alltså, att alla hade alltså, Snapchat stories. Sen så blev det liksom en dipper i att det var inte så populärt längre, utan det gick över till Insta story. Men nu har jag dratt igång min Snapchat story igen. Och jag tycker att det är jättekul, för att jag har verkligen saknat en plattform där man kan lägga upp massa skit som inte behöver vara, alltså, ja men lite som en privat story liksom. För att Insta story är mycket mer så här städat material tycker jag. Där man lägger upp lite så här finare bilder vad man gör på dagen typ. Men jag har ju velat ha något där man kan bara spamma och lägga upp massa så här vad man sysslar med under dagen liksom. Det har jag startat igång nu idag, så det är jättekul. Så att gå jättegärna in på Snapchat och följ mig. Okej, jag har varit och handlat inför min kväll här. Så jag tänkte göra en liten haul och visa. Chips, grill och
ostbågar. Best of both worlds. Alltså jag kan inte köpa chips utan att köpa både en potatischips och en ostbågsvariant. Fryspizza, glutenfri. Amazing. Vad var det? Nu kommer det sprängas här och jag I can't handle that. Jag ska infrysa. Men varför låter det? Jag blir stressad. Ja, oh, jag kanske. Så kanske. Oh. Nej men alltså nu. Är det att de ligger på spisen kanske? Nej men jag blir så stressad. Alltså jag. Så här. Passionsfrukt dricka. Alltså den här ska ni veta. Mm, så gott. Och sen. Festisar i jordgubb passion. Jag bara. Mm, vad gott. Märks att jag gillar passion kanske. Och sist men inte minst. Mitt absoluta favoritgodis är tillbaka i butik. Skumtomtar. Alltså jag vill typ öppna och ta en nu. Jag blir så ledsen varje gång de försvinner i butik. Och så måste man vänta till nästa år. Och alltså. Alltså den här smaken. Doften. Alltså. Mm. Carl. Visa din pizza. Vända man kan då. Vilken boomer du är. Här är min. Vilket date night. Date night on distance. Ja. Lite till kanske faktiskt. Vi kör lite till. Jag gjorde mitt första stand-up-gig 2015. Och sen. Du har gjort. Nu har klockan blivit 10. Så jag har varit här i 8 timmar. Alltså jag har verkligen hållit på och filmat en TikTok liten så här vlogg på mina timmar i den här lägenheten. Alltså jag har typ tappat lite förståndet. Nej men alltså jag har spammat min snap story på ett sätt. Alltså de som ser det där, de måste tro att jag är galen. Alltså jag måste be om ursäkt för mina beteenden. Nej men alltså. Ja. Vad gör man? Alltså jag. Nej, alltså nu överdriver jag, så illa är det faktiskt inte. Klockan är för 10. Jag ska ta och öppna mig en festis. Alltså festis, det är ju känsla. Det är vardagslyx. Alltså gå och köpa festis. Alltså, ja. Ofelia verkar ha det mysigt. Jag har fått lite uppdateringar för kvällen. De har haft mingel och fördrink. Typ någon sån här bubbel. Och så skickar hon mig på maten. Alltså det såg så trevligt ut. Så att jag undrar henne verkligen det. Så kul. Ja, och sen kommer jag spräcka den där bubblan på ett sätt när hon kommer hem. Lisa som sitter här och redigerar, jag måste förtydliga för det här kom inte med. Det var så att jag skulle hjälpa min bästa vän lite med hennes disk. Så jag tänkte, nej men jag tar och fixar med disken medan hon är iväg så. Ja, och så tar jag ett glas, lägger ner i diskmaskinen, ser inte att det är kaffe i den. Ja, så att det bara splashar ju överallt. Bland annat på hennes matta. Mm. Ja, och jag kämpade för att få bort den här fläcken. Använde alla medel, vanish allt. Och sen behöver jag då confessa det här när hon kommer hem igen då, vet ni. Och behöva erkänna mina beteenden här. Alltså det ser så illa ut det här. Det gör verkligen det. Alltså jag kommer briba henne med pengar. Och bara förlåt, jag kör med ny matta till dig. Jag kommer aldrig få komma hit igen. Det är festisen som håller ihop mig just nu. Klockan är nu 23:23. Så att nu börjar det bli sent. Så att jag tror att det är slut snart. Men jag har borstat mina tänder. Och nu så ska jag ta och lägga mig i sängen, tänker jag. Så får vi se om hon kommer innan jag har somnat eller inte. Jag kommer vara vaken lite till. Hej på er! Nu är jag tillbaka hemma i Karlskrona igen. Jag filmade inte någonting dagen jag åkte hem för att jag åkte bara hem. Och sen när jag kom hem så åkte jag till stallet. Så att det var ingenting att uppdatera om. Man är lite sliten efter helgen. Så att jag har en lugnare dag. Idag. Och jag ska nu sätta mig och redigera den här vloggen för er i alla fall. Så jag ska ta och avsluta videon.
Så tyckte ni att det var kul att hänga med på den här vloggen, ta super gärna och tryck tummen upp och kommentera. Glöm inte att prenumerera, så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!